förebyggande vingelåtgärd använder information från kameran placerad i vindrutan för att korrigera bilens färdriktning om håller på att korsa en sträckad eller heldragen linje eller närmar sig en vägkant. När förebyggande vingelåtgärd är aktiverad visas vänster och höger visningslinjer i grått på instrumentpanelen tillsammans med denna indikering. Om en linje detekteras visas indikeringen och linjerna i vitt. Om kameran enbart registrerar en linje, visas enbart en linjen i vitt på instrumentpanelen. Detekteringen fungerar i hastigheter från 65 till 170 km/h. Om du oavsiktligt håller på att korsa en linje, eller om din bil närmar sig vägrenen utan att du använder körriktningsvisaren, registrerar kameran faran och aktiverar systemet, vilket i sin tur får systemet att vrida ratten för att korrigera färdriktningen. För att varna dig blir den här indikeringen och den berörda linjen gul på instrumentpanelen. Om funktionen för förebyggande vingelåtgärd, trots korrigerad färdriktning, inte lyckas förhindra risken blir både indikeringen och den korsade linjen röda på instrumentpanelen. Systemet avger även vibrationer i ratten för att uppmana dig att återta kontrollen över bilen. Slutligen, om funktionen förebyggande vingelåtgärd är aktiv och registrerar att du inte har dina händer på ratten eller inte har använt den, lyser indikeringen i gult på instrumentpanelen, tillsammans med meddelandet "Behåll kontrollen", tills det att du återtar kontrollen. Observera att om alternativet, intervention vid bruten linje, inte är valt när du passerar en bruten linje, varnar funktionen dig endast genom en vibration i ratten och genom röd visning av denna indikator och den berörda linjen. Den ingriper inte i korrigeringen av banan. Dessa inställningar, liksom aktivering och avaktivering av förebyggande vingelåtgärd, görs via My Safety-funktionen. För att komma åt den här funktionen, gå till bilavsnittet på multimediaskärmen och sedan till körstöd. I läget All On är denna varning och alla säkerhetsvarningar aktiverade som standard. Om du vill göra fler anpassningar klickar du på Passo och trycker på Konfigurera My Safety Passo. Du kan sedan sammanställa din lista med körhjälpmedel. För att avaktivera filbytesvarning, klicka här. Om du avaktiverar ingripande vid brutna linjer, kommer funktionen endast att varna, men inte ingripa, om fordonet passerar en brutet linje. You can also adjust the vibration intensity of the steering wheel. Med inställningen tidig varnas du när du närmar dig linjen. Med inställningen standard avges en varning när du närmar dig linjen. Om du ställer in känslighetsnivån på scen kommer linjen därefter endast att registreras när den korsas. Slutligen kan du ställa in graden av förväntan på varningen. För att aktivera My Safety Passo, läget trycker du på denna knapp 2 gånger i följd. Indikeringslampan slocknar och meddelandet My Safety Passo val visas på instrumentpanelen. Alla varningar som ställts in på av i My Safety Passo är då avaktiverade. För att återaktivera dem, tryck en gång på denna knapp. Indikeringslampan på kontaktorn tänds och du återgår till läget My Safety All On. Observera att All On-läget aktiveras automatiskt varje gång fordonet startas. För att säkerställa att förebyggande vingelåtgärd fungerar korrekt ska du hålla kameran och vindrutan rena och i gott skick. Under vissa förhållanden, till exempel vid dålig sikt eller i snäva kurvor, kan funktionen tillfälligt vara otillgänglig. I dessa fall kommer linjerna och indikeringen att gråmarkeras.
Tänk på att förebyggande vingelåtgärd inte fungerar när backväxeln är ilagd. Du måste stänga av funktionen innan du kör in i ett område med avvikande vägmarkeringar, till exempel vid vägarbeten. Om indikeringen tänds och meddelandet "Kontrollera främre kamera" eller "Körhjälpmedel är tillgänglig" visas på instrumentpanelen betyder detta att systemet för förebyggande vingelåtgärd har upptäckt ett fel. Kontakta en Dacia återförsäljare för att lösa problemet. Systemet för förebyggande vingelåtgärd får aldrig ersätta din vaksamhet som förare. Var alltid uppmärksam på trafikförhållandena och din omgivning när du kör.